Hello, boys and girls, this is Adesil of course, och välkomna till en Battlefield 3-video på svenska. Här kommer vara en av de första videorna i en serie av videos där jag kommer hjälpa er att bli så duktiga som möjligt i Battlefield 3. Är ni ju väldigt duktiga redan så kanske inte de här tipsen kommer hjälpa så himla mycket, men känner ni det att ni behöver bli lite bättre så kommer ni nog hitta en hel del guldkorn i de här videorna som kommer hjälpa er en hel del. Jag är ju, flyger här ovanför fienden i min fina jet, försöker skjuta ner så många som möjligt, få mig själv så många poäng som möjligt och hjälpa laget naturligtvis. Och Battlefield är väldigt svårt att förstå sig på, det är lite annorlunda än andra spel såsom Call of Duty och Counter-Strike då det kommer till hur kulor till exempel och annat beter sig. Mycket pansarvagnar, flygplan och jeeps och helikoptrar och liknande, men jag kommer försöka täcka så mycket som möjligt av de här grejerna, och speciellt i den här videon kommer jag försöka hjälpa er så mycket som möjligt att bli mer träffsäkra med de vapen ni väljer att använda, så ni kan pona fienden helt enkelt och skjuta så många som möjligt och ha så kul som möjligt när ni spelar, för det är ju det dataspel handlar om, ha så kul som möjligt. Så vi startar med att titta lite på hur kulorna beter sig. Okej, så välkommen till första lektionen så att säga. Om du är alldeles ny till Battlefield, om du inte har spelat en FPS-spel liknande eller så tidigare, så kommer alla de här tipsen hjälpa dig. Du kommer kunna bli bättre i alla FPS-spel, alltså first person shooters, skjutspel så som Call of Duty, Counter-Strike, Team Fortress, rubbet, allting kommer hjälpa. Vi ska ta och hjälpa vår polare här så att han vet att jetten är bakanför. Så, jag har ett snipergevär här. Jag är en så kallad recon eller en sniper, beroende på vad du vill kalla klassen. De har ju naturligtvis sina snipergevär. Och det här geväret har ju naturligtvis den grövsta kalibern du kan ha ett gevär på spelet. Kan döda en fiende på ett skott väldigt nära. Och på längre håll naturligtvis om du träffar i huvudet. Men Battlefield är lite annorlunda jämfört med Call of Duty och Counter-Strike. På så sätt att Battlefield har faktiskt riktiga kulor. På så sätt att om jag siktar på toppen av den här stenen så kan du se hur kulan går ner och träffar där nere i. Och det tar faktiskt tid innan kulan kommer fram. Vi gör det igen. Skjuter på toppen av bron. Alldeles där. Kan se att vi träffade där nere. Så det betyder att kulan tar en viss tid på sig att färdas till motståndarens huvud, förhoppningsvis, för det är vad vi vill. Vi vill ju skjuta av skallen på motståndaren och bara överhuvudtaget pona fienden och vi vill vara så duktiga som möjligt. Så det är viktigt att tänka på hur lång tid det tar för kulan att ta sig fram till målet och också hur mycket kulan åker neråt. Väldigt viktigt att tänka på när du sniperar. Men vi kommer prata mer om de vanliga vapnena. För snipern är någonting du kanske vill testa på först och främst. Jag förstår att de flesta vill det om du är alldeles ny till Battlefield 3 eller Battlefield 4. Och många kommer att testa det men kommer märka ganska fort att det här är inte så jättekul med snipern om man inte är väldigt duktig. Så det är mycket bättre att vara duktig som en vanlig infanterist med ett maskingevär först. Så vi ska ta och titta på hur ni kan bli bättre på att använda maskingevären i Battlefield, men även de flesta andra FPS-spel. Så, välkomna tillbaka! Så, vi ska ta och titta på hur man kontrollerar rekylen. Jag har tagit en av de vapnena som har absolut högst rekyl i hela spelet. Det är en PKP Persinger. Jag vet inte riktigt hur man ska säga det på ett svenskt sätt, så ni får ursäkta mig. Jag är van att göra commentaries på engelska, så gör de på svenska är lite underligt för mig. Lite obekvämt att säga. Lite nervös skulle jag säga. Lite nervkittlande. Men det här är ett av de vapnen som har högst rekyl i hela spelet. Som vi till exempel spray and pray med det, så kan vi se att det går, tar inte lång tid innan du börjar skjuta rakt upp i himlen. Och som du säkert förstår själv så kommer vi inte träffa många fiender genom att göra så här. Och det där var dessutom hipfire som det kallas. Men om vi siktar in och skjuter full auto, så ser det naturligtvis mycket bättre ut. Vi går fortfarande högt uppåt här, som du kan se väldigt enkelt. Men det är inte lika stor spridning åt höger eller vänster. Om vi då också siktar in och rör musen neråt under samma tid, då kan vi ganska lätt hålla skotterna inom en fin liten cirkel här. Som du ser, betydligt större chans att vi skjuter fienden om vi gör så, än om vi gör så, eller om vi gör så. Det kan vi alla hålla med om. Men naturligtvis kan vi göra det bättre. Om du skjuter bara ett par skott i taget,
medan du samtidigt drar musen neråt. Det här är någonting du behöver träna på naturligtvis om du är ny till FPS-spel. Men det här är någonting som funkar i alla FPS-spel. Det funkar i Call of Duty, funkar i Battlefield och funkar i Counter-Strike och Team Fortress och liknande. Kommer funka i varenda FPS-spel du någonsin spelar. Om vi drar musen lite neråt men så bara skjuter några skott, 3-4 stycken åt gången, kan du se, då hamnar varenda skott i mitten. Men naturligtvis, vi skjuter ju inte särskilt fort nu. Det går inte riktigt superfort. Och det absolut bästa sättet faktiskt att skjuta fienden på, det är tap firing. Jag vet inget bra svenskt ord för detta, så ni får ursäkta mig för det. Men det är helt enkelt då du trycker ner musknappen för att skjuta så fort som du bara kan. Helt enkelt så här. Nu håller jag inte tillbaka rekylen så himla mycket, så det går lite hip som happ. Men om vi tar och laddar om lite fort här, naturligtvis är den här bössan väldigt långsam att ladda om. Men det går inte, tar inte allt för lång tid. Och vi ser till att hålla ner musen samtidigt som vi gör det här. Då kommer vi ha en otroligt fin liten rundring. Och som ni ser så är ringen otroligt rund och fin. Den är inte större än ett huvud. Och vi skjuter mycket fortare än om vi skjuter som här. Ett par skott åt gången. Naturligtvis funkar det här sättet väldigt bra också. Men tap firing, eller vad man nu ska kalla det på svenska, är det absolut bästa du kan göra. För du konstant skjuter, det är konstant kulor som går mot fienden. Så du har största möjliga chans att träffa. Och det formar ju en väldigt fin rund liten ring. Ni ser faktiskt nästan lite mindre än den här. Och du skjuter naturligtvis mer skott och du ökar ju chansen att du dödar fienden. Och det är det vi vill. Skjuta fienden, det är det absolut bästa. Vi vill ju naturligtvis vinna. Nu har ju alla olika vapen, alla olika vapen beter sig på olika sätt. Till exempel det här vapnet går mest bara rakt uppåt när du skjuter, så här. En del vapen går lite zigzag, så här. Och en del vapen kanske går åt vänster, en del kanske går åt höger. Och en del kanske går åt höger och vänster. Eller vice versa, det kvittar. Så det är lite personligt per vapen. Från vapen till vapen, hur de kommer att bete sig. Så det är någonting du måste lära dig beroende på vilket vapen du gillar bäst. Men jag skulle verkligen rekommendera att ni använder startvapnet M16A3. Det är det absolut bästa vapnet i hela spelet när det gäller att skjuta andra infanterister. Det är väldigt bra på långt håll, även kort håll, medelavstånd, väldigt bra full auto, väldigt bra tap firing och väldigt bra burst mode som jag kallar det. Då man skjuter bara ett par stycken, men även tap fire är väldigt, väldigt bra med det vapnet. Och på så här sätt så hoppas jag att ni kommer kunna bli mycket, mycket bättre på att spela Battlefield. Men naturligtvis kommer vi också titta på en hel del andra klasser, vapner och andra tips och tricks jag kan ge er i de kommande videorna. Så som vanligt, tack så mycket för att ni tittar. Ha en underbar dag. Hej då!